Hallå där, ja, vi kallar dem ju för vägarnas proffs, lastbilschaufförerna, och det med rätta. I det här inslaget så hakade vi på en lastbilschaffis ifrån Dalarna när han körde till Göteborg och tillbaks upp till Dalarna för att se hur vardagen är i lastbilshytten. Och det är Tommy Andersson som lät vår reporter Staffan Husar följa med på den här resan. Nu kör vi. Ja, lastbilar. Ibland är vi irriterade över dem ute i trafiken, men sanningen är väl ändå att de verkliga proffsen ute på vägarna, det är lastbilschaufförerna. Vi följde med Tommy Andersson som kör ett 24 meters ekipage flera gånger i veckan mellan Falun och Göteborg. Det kör han tur och retur. Trafiken sker på kvällar och nätter och vi träffar Tommy en varm sommar eftermiddag i Göteborg när han gör sig klar för sin nattliga tur upp. Jag har kört den här traden i 9 år, 2 resor i veckan. Lasten idag, den består av, på bilen har jag mattor plus reservdelar till 2 bilbilar. Och släpet, det har jag balk till Avesta. Så det är rätt så snällt last idag. Det är fullt i alla fall. Det är huvudsak. Våran linje, den är 46 mil och Falun Göteborg. Vi bara kom in i rytmen nu. Brukar ta en kvart sen så man kom in i lunken. På sommaren, då har man den känslan att man är i vägen bara. Man har fått många körlektioner och på varasläpp. Sitter med fullastat i personbilarna. Sitter längst bak och pekar så här. Ut med det på banketten. Men i regel är det rätt så fin stämning. Kommunikationsradion, den har man ju nytta av. Det är en säkerhetsgrej också. Tala om att det är vägdistrikten, det har de inte varit utan. Det är rena såpan. Du kan vara beredd. Så det är väl spara många olyckor också. Ringer en annan då och ringer ut till verkmästare och lagungdomar och man och allt. Ja, ska vi gå in och ta en kopp? Ja, det är bra. Här har vi kafferast. För kaffe måste man ha minst en gång på natten.
dricka så går bort. Om lite bättre plats. Vad jävla stämningen. Ja, och resan har det bra. Vi startar upp igen då. Det var en bild av vardande som den kan te sig för våra lastbilschaufförer. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.